Du talar om havsörnar här inne, du känner naturvän. Ser du någon sån fara att sprida? Jag vet inte, jag har sagt det förut. Jag tycker väldigt mycket om den här perioden på året och alla fåglarna kommer tillbaka. Vet man ser den första stora fågeln. Dessa stora fåglar är väldigt trevliga att titta på de sista 10 åren. Tranan i Sörmland, idag är de rika. Och nu finns ytterligare en dimension. Jag vill inte påstå att jag är ornitolog, det vore att gå för långt. Men jag tycker väldigt mycket om att titta på fåglar. Det är en märklig känsla, detta att stora rovfåglarna. Idag är det väldigt, väldigt många. Notera att i svensk, stora fåglarna har blivit väldigt många fler. De sista 10 åren. Hur förklarar du det? Jag vet inte. Men jag tycker väldigt mycket om att titta på fåglar.